Vad då beteende? Vad är grejen? Eller vad fan är det han har duschat? Här är Turabin ändå. Jaha, oj. Oj, oj, oj. Morser. Hände inte på iten då. Vad fan är han? Har du sett den här eller? Nu kommer mål. Han. Hej! Vad är han? Vad fan är han? Jag fattar ingenting. Jag känner knappt igen honom. Bra jobbat på din! Fortsätt bara! Kom igen Robban! Tog i sista nu! Filip, sätt press på honom bara. Först Filip, först Filip, först! Bra jobbat Filip!